Vi har lite tekniska problem, vilket vi beklagar. Men Tommy, du har inte mycket tekniska problem där borta. Nej, vi hade ju tidigare i morse, men nu börjar det ordna sig här. Vi har då grillat purjolöken. Låtit yttre skalet skydda lite grann. Så det behöver man inte äta upp om man inte gillar det. Det kommer inte smaka äckligt på något sätt, även fast det är lite bränt så. Och sen låter man då getusen sakta va, smälta över. Ringlat lite gransirap över, saltpeppar och så kommer lite persilja på toppen. Gransirap, det hittade vi förra veckan uppe i Östersund. Ja, precis, uppe i Jämtland. Bekantskap från förra året också. Som jag tycker är kul. Det funkar också med honung. Och så kan man tillsätta lite rosmarin och sånt som passar väldigt bra med getost. Men innan Glenn Björne som är här och som gör den här osten, du har redan berömt dem rätt mycket på morgonen. Vad är det du hittar i osten som är... Jag tyckte redan förra året så tyckte vi att osten Black Molly då, som den hette då, att den var otroligt god. Det var en av de bättre getostarna som vi träffade på. Och jag tycker den är väldigt bra nu. Du sa att den är lite ung. Den är väldigt färsk. Ja. Mm. Den är, kan det vara 10 dagar och kanske knappt. Vad är hemligheten då? Jag vet inte, det är Ven såklart. Vens mikroklimat måste du vara. Men du var ju en gammal trogen postmedarbetare. Ja, just eller hur? Så. Med guldklocka och hela det här. Och sen fick du nog. Ja, ungefär. Lite för mycket om organisationer och så. Och då tänkte du, jag tar ett av de hårdaste och tuffaste fysiska arbetena som finns att jobba i ett gårdsmejeri. Ja, okej. Okay. Ja, eller? Det tog lite tid innan jag kom till den insikten. Eller rättare sagt, Glenn bestämde åt mig att jag skulle göra getost. Och varför är Ven ett bra ställe att göra getost på, Glenn? Ja, det är väl hela det här klimatet och... Ja, som påverkar djuren på ett annat vis. Och vi ser ju ofta att vår ost är betydligt mildare i getsmaken. Och de har väl inte kunnat svara riktigt på det. Men det handlar säkert om vår mikroklimat och vår mjölkning. Och på det viset vi gör det på. Ni har hela besättningen gående här, eller hur? Precis där vi står nästan. Eller inte hela, men delar i alla fall. Ja, precis. Vi har de flesta hemma vid. Det är lättast så när man ska mjölka. Ja, jag förstår. Mm. Är det ett bra arbete det här? Ja, det är det. Det är omväxlande. Det löper ju inte på samma vis över hela året. Nej, för ni har, det är sommarmånaderna som är koncentrerat. Det... Alltså vi har produktionen igång 10 månader på året. Men försäljningsmässigt så är det ju vår sommar, höst. Mest här inne och lite på marknader på fastlandet. Vad gillar ni om, här kommer en, får man smaka? Ja, det är klart. Det är lite meningen med ost. Det är lite meningen med ost. Att man ska äta. Och så kommer Tommy. Vad ska man säga att det där är då, Tommy? Tillbehör till någonting? Ja, jag skulle säga som en sensommarförrätt kan man väl säga. Med en liten sallad till eller bara en bit bröd eller ett tillbehör. Till varför inte då grillat lamm eller till killing som vi hade förra veckan. Vad gillar du bäst getost till? Rakt upp och ner egentligen. Bara så här? Ja. Mm. Och vi provsmakar mycket ostar men vi har väl inte det på menyn så ofta där hemma utan man blir rätt så trött på provsmakningar. Henrik som vi fick dyka in i destilleriet förut, vad dricker du whisky till? Det är en whisky och cola naturligtvis. Whiskyost är per definition faktiskt en fantastisk kombination. Många olika whisky på olika ostar och inte minst get- och fårostar. Men du tipsar också om din sommarsnaps. Sommarsnapsen som vi gör som per definition är en ekfatslagad vodka med äpple, rabarber och fläder. Har ju också de här lite syrliga, härliga tonerna som fungerar fantastiskt med ostar. Den doftar verkligen sommarhärligt. Mm. Men du, vi pratar ju mycket om hur ni gör, men längst ner som du har som bord här, det är ju någonstans där hemligheten sitter, eller hur? Enkelt sett brukar vi säga att man kan faktiskt göra vilken typ av sprit var som helst i världen. Vi tror ju på något sätt, eftersom vi mår så fruktansvärt fantastiskt bra på Ven så kommer vi också göra fantastiska produkter. Men mycket av hemligheten i fatlagrad vin eller sprit kommer ju från träet. Och de kommer tyvärr inte från Ven, inte än i alla fall, eller? Nej, men det är ett fantastiskt mikroklimat där de kommer ifrån, precis som vi har här på Ven. Och kombinationen, så de ska ju må bra här också. Sen beror det på vad man har använt dem till tidigare också. Spelar ju också roll naturligtvis. Mm. I detta fallet är det ett fat som vi har haft Maculans fratta på nere i Piemonte, Italien. Så det kommer från den italienska sommaren, tömd för någon månad sedan här. Och nu ska det upp och så ska det hällas whisky på det. Man ser det på den röda kanten där. Ja. Men du har ju en massa tunnor där nere i din källare och där det lagras och experimenteras. Ja, vi provar ju att experimentera med allting. Det är inte alltid det fungerar, ska vi ärligt säga. Men det är det som är det roliga. Och där hittar vi också nya idéer. Och som vi sa, i Sverige får vi jobba med andra trädslag. Inte bara ek, utan också valnöt och kastanje och fruktträd som kan ge
enorma karaktär. Det är spännande. Durumvete pratade vi om i morse. Och det är också pasta gör ni av detta, eller hur? Det gör vi av durumvetet som odlas på ön och mals av Britta som var tidigt i morse. Mm. Det är självförsörjande på ön. Det är getost, sprit och durumvete. Man behöver inget mer. Nej, man kan stanna hela på ön. Jag åker aldrig till fastlandet. Tack snälla för att vi fick komma och hälsa på er på Ven. Och tack Henrik för att vi fick smaka lite grann. Vi luktar och smakar lite grann och avslutar från Ven. För idag, vi är tillbaka imorgon och då sänder vi vidare Mitt köks Sverigeresa här nere från Skåne.